Hösten är ner. Ja, den är på intågen då. Denna kaffe har vi väl ute. Vad säger du? Jo då. Ja. Vad tänker han när han granat var han får tag i den runtan? Ja, det var ju gravyrshop.se. Det är klart ni sa en applutta. När det är kaffe har vi väl. Nu stoppar jag innanför den, så bra skruvkalk är det på den också. Så den inte säcklar ner skjorta. Det är ju det bästa. Och sen då gå på älgjakt eller något annat sånt där, inga. Ja. Då behöver den en plunta. Ej, kaffe halv ver och det är putetera, ja, det är... Jävla kora!